Sådär, jag ska beräkna det här. För x är lika med två tredjedelar och y är lika med minus tre femtedelar. Så jag sätter in så jag får... Eh, likhetstecknet ska vi inte skriva sådär. Vi ska skriva så här. 9 och så gör vi parentes. 2 tredjedelar, slut parentes i kvadrat. Plus 25 och så sätter jag in minus tre femtedelar där. Minus 3 femtedelar i kvadrat. Eftersom exponenten här, båda är jämna så blir den här kvadraten jämn. Eller blir det här kvadraten då ett positivt tal i båda fallen? Så jag får 9 multiplicerat med och så, sen så använder jag räkneregeln som att jag tar täljaren upphöjt till 2 så jag får 4 här och nämnaren upphöjt till 2 så jag får 9 där. Sen adderar jag med 25. och Sen har jag då som sagt ett negativt tal i kvadrat och exponenten är ju jämn. Så den här resultatet här blir ett positivt tal. Så jag får då 3 upphöjt till 2. så det blir gånger 3 upphöjt till 2 som är 9 delat med 5 upphöjt till 2 som är 25. Och Då ser jag här 9 gånger 4 delat med 9. Niorna tar ut varandra så kvar blir bara en 4. Och Sen får jag 25 gånger 9 genom 25. 25 här tar ut varandra, så det blir plus 9. Så här så får jag 13 i resultatet.